Efter två heta matcher, Rögle och sen Karlskrona, så kommer Troja och som är, man kanske tittar tabellen så är man lite orolig för den matchen, speciellt här uppe i Ljungby. Svårspelare här uppe är de, så det vi fick jobba mest med då tyckte jag och Björn, det var att få dem mentalt inställda att vara redo inför matchen. Sen tog vi också upp det att Troja faktiskt slog i Rögle hemma, som slog de Karlskrona borta. Så det var en liten... var en jävla lurig match. Inte fysiskt tycker jag vi fräschar kropparna, men just mentalt att vi verkligen stämplar in. Och det är det jag inte tror Rögle och Karlskrona gjorde. De gick in med insatsen 90% kanske. Och då förlorar de. Så det gäller att stämpla in 100, för Troja är ett mycket bättre lag nu än när vi mötte dem senast. De har mer fart på skridskorna, åker mer aggressiva framåt. Så jag tycker vi har en jättebra första period. Tycker vi spelar lite för mycket rundhockey sen i andra perioden. Och det blir att de får några chanser på grund av att vi spelar rundhockey i anfallszonen. Att vi spelar runt, inte attackerar målet lika mycket som vi gjorde första. Vi tar upp det i pausen efter andra, sen tycker jag vi gör kanske vår bästa period i tredje, och då vinner vi den perioden med 2-0 också. Vi släpper kanske till två halvchanser där, men då gör vi verkligen rätt saker hela tiden utan att bjuda dem där. Så otroligt viktig seger och skön seger här i en liten lurig match. In the nine games I've been the head coach. We played the best team that we played so far. That's not making any excuses. I don't think our energy levels were at that level that they have been over that period of time. But I think we played the number one team in the league, and it showed today. And I thought at both nets, I mean, we had full control twice on the puck, and we gave that up. And, you know, you can't do that to a team like Malmö, the way they're playing right now. And I thought both nets, we didn't get enough traffic in front of Malmo's keeper, and then Annette, especially on the box play, you know, wrist shots coming from the blue line. We've got to stop them. We've got to block them, especially when they have a guy in front. So, you know, I'm annoyed with the result, but you have to take into context, you know, we've come a long way in a short period, but we got a lesson today that if you don't come and you don't come ready to work hard and work smart and do the right things against the best teams, things like this can happen. But I asked the boys the time out there, 6-7 minutes to go, to finish strong so we can take a positive out of this game and take that into Oskarshamn on Monday. But we were well beaten in every area tonight. Det är inte första gången någon hyllar er som det bästa laget i serien. Nej. Vad säger du om det? Du har rätt. Det är alltid kul att höra så, men sen har jag hållit på så länge så jag vet att det är slutändan som räknas ändå, va. Sen, och nu är det bra. Vi har ju kommit starkt hela tiden, hela säsongen, men det gäller att fortsätta. Det gäller ju inte att liksom sätta sig ner och suga åt av allt beröm här, utan vi ska bli ännu bättre. Det är det som är tanken här, att jobba på då. Men det är alltid kul att höra från andra tränare att vi jobbigast att möta, vi är bäst att möta. Men vi måste vara fötterna på jorden och ödmjuk och tålamod ändå där, och jobba på ännu mer. Är det kanske er viktigaste fråga, alltså som tränare, att hela tiden pränta in i spelarna att de inte ska få skalle liksom? Absolut, det är, och sen så att hela tiden att utvecklas, fast nu alla tycker att vi är bra, vi spelar bra. Vi och Västerås är de som har tagit mest poäng efter jul, tror jag. Men för det finns saker framför som vi ska till. Och då gäller det hela tiden att jobba på små detaljer. Så nu är vi nere i mindre detaljer och jobbar stenhårt med än vi var tidigare, och det gäller att vara noga hela tiden och jobba på och vara lite på dem hela tiden, inte släppa spelarna, för då kanske det blir lite som det blev i andra perioden, tycker jag, lite mer djungelhockey, att vi åker runt och det ser snyggt ut och det ser ut som vi har ett jätteövertag, men vi skapar inte så mycket chanser, tycker jag, i andra perioden som vi gjorde första och då i tredje när vi får lite attack mot mål. Försvarsmässigt, Mats, har ni förbättrat det? Jag tycker det tror jag kommer inte in alls på kassen. Nej, absolut.
försvarsspelet är nyckeln. Har man ett bra försvarsspel, bra målvakter, bra försvarsspel, både från backar och forwards, och även om man förlorar puck i anfall, som det här med backcheckingen hem och sen inne och inte släppa in dem i egen zon framför mål. Det tar ju en, ofta så vinner du mycket på det. Du kan vinna en match med bra anfallsspel, men du vinner oftast det stora mästerskap med ett bra, stabilt försvarsspel. Sen tycker jag att anfallsspelet kommer, att vi har ett bra anfallsspel så kommer det av att vi har ett bra försvarsspel. Att vi får vända, för vi har många starka skridskoåkare och som gillar att gå på sådana puckar. Och det är statusen där bland backarna. Björn Karlsson spelar inte och Teemu klev av, vad jag såg. Ja, Björn Karlsson vet jag inte, för att fråga vår läkare, men Teemu mådde helt vanlig sjuk bara. Så han ska, vet jag, med ett sånt här endygnsflunsa. Det är väl sånt som går. Det är det med Ludde också, va? Ja. Vad säger du om Rams insats? Ja, jag tycker jag har sagt det tidigare. Vi har seriens bästa målvaktspar. Han kommer in och spelar stort och lugnt i målet. Och efter att Pontus har gjort ett par jättematcher här, både före uppehållet och efter uppehållet här, med två Rögle och Karlskrona framförallt. Och sen hade han Asplöven, Björklöven borta, som också svåra matcher för oss. Som han, tycker jag, vann poäng mot oss. Så kommer Robin in här och liksom spelar stort och lugnt och håller nollan. Så det känns skönt. Frågar man Paul Beremer, vad kan du säga om Troja? Är det ett lag som spelar som ett 13 lag, tycker du, eller? Eller som jag sa innan, jag tycker Troja åker mer skridskor när vi mötte dem här sist. För jag tycker vi gör en bra match. Alltså, vi är ett bra stim och bra flyt just nu. Vi har en bra stäm i det vi gör. Jag tycker ändå Paul säger att de inte har en chans, men jag tycker ändå att de gör en bra match. Jag tycker inte alls det är så jävla lätt som han säger, utan det är först det tredje, när vi får in trea, som jag känner att nu dödade vi matchen. Men jag tycker för andra perioden tycker jag vi bjuder på för mycket på grund av att vi bjuder dem. Vi skjuter i sarghörnet så de får gå på lite rullar. De är starka skridskåkare.